Jan-Ove Wallner har 2-2 i set mot Zoran Primorac, jugoslaven, som numera spelar för sitt hemland, så att säga, Kroatien. Och det var mycket, mycket nära. Då vann Primorac överlägset mot Wallner i VM-finalen. Wallner fick då 11 av 14 bollar. Varför har han så svårt mot Kroatien? Dessutom så spelar Zoran bra mot Gio, jag vet inte. Netserv. Gio inleder alltså med 4-1 egen serv. Primorac detsamma i sin serv. Och vilken backhand han får in där. Aj, aj, aj. Han slår in sin backhand ifrån halvdistans. Gio lämnar sitt föranhörn. Vidöppet. Alla är utslagna utom Wallner. Oj, det är frågan om han inte ska gå upp. Jean-Philippe Gassien hälsar på den svenska tv-publiken. Bra sår. Mycket bra sår. Den backaren går på nätkanten och ut. Och Primorac behåller sin ledning. Backar han lite väl. Ja, han gick över och tog returnerade med backhandsidan här som jag sa innan. Olika intressen. Sen har han returnerat. En serve kvar för Primorac i det här servegamet. Oh! Kommer den raka backhanden igen. Oj, oj, kontringsbackhand. Först blockerar han med fåren och sen klippar han till där. Gio slår ut. Ja, det var ett högt läge som man egentligen borde ha satt dit, men två servar kvar för Wallner. Aj då. Tvekan, Gio. Ja, det blir bara att Vesko Falko, Falkenberg, Parma klubb. Tog han på en retur. Backa inte Wallner. Backa inte. Spelar inte fegt. Saken är klar. Kroatien. Zoran Primorac har slagit ut VM-finalisten Jan-Ove Wallner. Vilken seger för det nya Kroatien. Och vilken tung förlust för Wallner och för Sverige. Kroatien vann sin första medalj som idrottsnation, nybliven idrottsnation häromdagen. Och nu är det en till klar, för nu är Primorac i semifinal. Vi slår siffrorna. Primorac först, 18-21, 21-12, 19-21, 21-14, 21.